Välkomna tillbaka till min kanal och för er som har tittat på saker jag publicerat från Microsoft Flight Simulator tidigare så kanske ni har noterat att jag har publicerat inte mindre än 3 överflygningar över Stockholm. Den första överflygningen över Stockholm, den var i originalspelet. Sen så kom uppdateringen i Nordic Pack eller vad det heter. Ja, det där stör ju inte alls, inser jag, men vad fan. Som tur är försvann det flygplanet från vår skärm nu. Men, i alla fall. Ja, bara för att återkomma, sådär. Vi ska dra på gasen, sådär, så ska vi få vår Saab Bulldog. Inte Saab Bulldog, jag var nära på att säga Saab Safir där. Det är en Scottish Aviation Bulldog, vilket var ett plan som tillhörde både arméflyget och flygvapnet under sin tid i svensk tjänst. Jag är mycket förtjust i den här lilla modden som är ett lättfluget och trevligt flygplan. Men i alla fall, den tredje som jag gick igenom, det var då en modifierad version som istället för att använda sig av Bing-kartor använde sig av Google Earth, som är något mer korrekt gällande allting. Så, vad är den här fjärde terrängen då? Jo, den fjärde terrängen, den är gjord av Orbix och heter på Marketplace Bromma flygplats. Men det är lite mer än just bara Bromma flygplats. De har lagt till delar av Stockholm också, vilket jag uppskattar något enormt, vilket var en av anledningarna till att jag köpte terrängen. Så om man stiger lite här nu så ser man att Bromma flygplats är mycket mer detaljerad, mycket mer korrekt. Vi kommer att röra oss till slutet av banan här och över en av mina tidigare arbetsplatser. Bromma Golf ligger precis nedanför nosen vid vänster del av containern här. Jag jobbade där under drygt 2 månader då jag fortfarande inbillade mig att jag ville jobba som greenkeeper, men vad fan. Jag kan intyga att stället faktiskt ser ut sådär. Jag tror minst att det är en 9-hålsbana. Sen så har vi en av Sveriges många lillsjöar där till höger. Och det var en specifik sak jag ville visa. Här har vi Bauhaus och Citygloss. Båda med korrekta logotyper och de ser helt okej ut. Och de har till och med lagt till Larrys Lekland och allt det där. Så vi svänger in och hamnar här över Sundbyberg. Så tanken är nu att vi ska ta en kort vända till. Det är realistiskt. Eller tillräckligt realistiskt väder i alla fall. Vi flyger med live-inställningar. Så där har vi den där lilla planen som var i vägen för oss. Här har vi Bromma flygplats VIP-terminal. Där bland annat regeringsplanet och lite annat finns. I vanliga fall så misstänker jag att de hade haft någonting emot att vi flög lågt så här över det. Men vad vet jag, kronmärkningarna kanske ger oss lite förståelse för hur vi flyger. Vissa delar av kartan har de inte rört alls, men andra delar är självklart uppgraderade. Vi har Tors tvillingar. Jag kommer inte ihåg om de heter det. Fan, nu när jag tänker efter vet jag inte vad de där dubbeltornen i Vasastan heter. Men det är i alla fall ett tillägg till kartan. Liksom många av de andra tilläggen. En av de väldigt trevliga sakerna de har lagt till är faktiskt att de har fixat till broarna. Så Tranebergsbron ser ut som den ska göra. Man kan till och med vara lite fiffig och flyga rakt under den. Samma sak med Essingeleden och borta vid Fjellhäll. Ser också ut i stora delar som den ska göra. Det är inte helt perfekt. Man ser vart kartan slutade fungera helt enkelt. Västerbron ser också riktigt, riktigt bra ut. Det märks att man har lagt fokus på inflygningen till Bromma flygplats. Att det är inflygningen över Stockholm som ska se korrekt ut. Och nästan alla delar som
rör inflygningen över Bromma ser fantastiskt ut. Det är lite synd att priset på det här paketet är därefter. Men det kan man i sammanhanget faktiskt tåla. Stadshuset har vi lite längre fram. Så vi kommer att flyga lite lågt över Norrmäla strand här. Stadshuset, Klarabergskyrkan borde det väl vara. Och Stockholm Waterfront. Det är en lagom uppdaterad karta skulle jag säga, som har med även nyare delar av Stockholms bebyggelse. Liksom det lite äldre, som till exempel Riksdagshuset, Storkyrkan och slottet, som är med i andra delar också. Afshapman har vi här framme. Och ni kommer kanske ihåg att jag har, jag ska bara kolla så att vi ska be acknowledge. Gröna Lund ser precis ut som det ska göra. Massa torn, berg- och dalbanor. Allting är inte helt perfekt kanske, men med tanke på vad det var innan så har jag svårt att kritisera det hela. Vi kan också notera att Kaknästornet där framme ser fullständigt korrekt ut. Det är med det att det faktiskt existerar. Ni vet ju sedan tidigare att jag hade lite kommentarer om just Kaknästornet, som jag vill minnas tog uttrycket i att jag fullständigt höll på att skratta ihjäl mig. Frihamnen och Värtahamnen, även de ser betydligt bättre ut. Vi ska göra en liten undanmanöver här. Och förhoppningsvis gäller det inte fotoförbudet för Kaknästornet i simuleringen. Annars är jag illa ute. Så vi kommer att göra en liten flygning här förbi passagerarterminalen, där det finns lite fler färjor än vad det kanske brukar göra. Jag har egentligen ingenting emot det, därför att de här färgerna flyter, de är inte under vattnet. De rör sig inte. Men det väntade jag mig inte heller att de skulle göra. Och helt ärligt, jag kan leva med det. Så vi svänger in över Silja-terminalen här. Jag vill minnas att de här fartygen är generiska. De har inte några Silja-märkningar. De ser inte ut som fartygen som brukar finnas där. Men det är en mindre detalj i sammanhanget. Jag kan leva med det. Så vi svänger in här. Nu har vi Ropsten och norra Djurgårdsstaden på höger sida här. Som sagt, det är inte allting som ser fullständigt korrekt ut, utan man har fokuserat på det som man kommer se och lägga märke till om man flyger in över Stockholm. Så här har vi stadion. Vi kan försöka vassa Sofialäktaren så att de där jävla djurgårdarna vaknar till lite. Kanske gör lite undanmanöver också så vi inte kraschar in i stadion. Det skulle skapa dålig stämning. Sen så har vi 3 stycken kyrkor här framme. Jättefina, men jag kan inte namnet på någon av dem. Vi ska dock se till att vi inte kraschar in i okänd kyrka nummer whatever. Så, vi kan dra på gasen något. Och som sagt, det är väldigt mycket blandning av nytt och gammalt som vi ser här. Vissa av de här byggnaderna är fullständigt standard. Vissa av byggnaderna är vitlagda och ja, jag vill inte riktigt använda ordet handritade när det handlar om saker som har lagts till egentligen med en dator. Men alltså, det är ju inte AI-genererat heller. Men det skaver på sina ställen, som här till exempel för Tomteboda, då Tomtebodas terminalen ser helt korrekt ut. Men järnvägen kunde behövt lite arbete. Vi gör en sväng in över Kristineberg igen. Tänkte att vi kanske ska ta en titt på Denskrapan som vi har där framme. Vet inte riktigt vad man kallar en Denskrapa när det egentligen är både Den och Expressen, och en skrapa är ju inte riktigt där, men det kanske är den sortens hus. Så Denskrapan ser helt okej ut, precis som de flesta husen kring
Västerbron här. Höga Lidkyrkan, samma sak där. Årstabron, fullständigt fantastisk. Jättetrevligt att se att de har gjort ett ordentligt arbete med Årstabron, men tydligen till priset av att Liljeholmsbron inte gestaltas alls. Kullen i Tantolunden, där jag spenderat för mycket av mina emo-dagar. Inte Tantolunden då, utan bara kullen där. Också helt okej. Okay. Och det verkar som att när det kommer till Årstabron där, så har man fokuserat mer på den gamla bron. Södersjukhuset, fortfarande samma gamla stenkoloss, men det är en så stor skillnad jämte det och verkligheten. Så där finns det egentligen ingenting att poängtera. Vi har Skrapan och Skatteskrapan rakt fram, och där borta har vi, jag glömt bort vilka det är som sitter i det där huset, men det är i alla fall väl tillagt. Ytterligare en kyrka jag inte känner igen. Jag är ledsen. En gång i tiden, påstod mina föräldrar, kunde jag varenda kyrka i hela Stockholm. Jag vet inte varför jag kunde varenda kyrka i hela Stockholm. Jag vet inte varför jag glömde bort varenda kyrka i hela Stockholm. Jag vet bara att det här är någonting jag har sagt att jag kunde. Så, då kan vi göra en liten manöver in mot Mariatorget. Och förbereda oss för en tur tillbaka till Bromma flygplats, tänkte jag väl. Och ska man ha en inflygning till Bromma flygplats, ska man nog ligga lite högre än vad vi gör nu. Just nu så håller vi på att lågsniffa över större delen av Stockholm. Vilket kanske är uppskattat sådär, men jag vet inte. Det kan också vara så att det är så att de inte vill att vi ska göra det. Så vi ska också passa på och ta lite external. Så att ni får se både planet och terrängen i dess esse. Som sagt, den här bulldoggen kostade vadå, någonstans runt 10 euro på Marketplace. Jag är mycket förtjust i den, och det är utan tvekan ett av mina favoritplan att bara mysflyga lite så här i. Vi befinner oss just nu över Torilsplan, och vi ska se vad vi har. Vi har bara flygplats där borta någonstans. Så jag hade tänkt att vi ska ta en liten vända till, helst utan att krascha in i någonting. Och så ska vi bara se till att få en vettig. Så, då har vi lite Stockholm i bakgrunden. Stockholm är mitt hjärta. Så. Som sagt, ser det helt okej ut även från det här perspektivet. Då går vi tillbaka till cockpitkameran och förbereder för att gå in för landning på Bromma flygplats. Då saktar vi ner lite. Så kan vi också kontakta ATC:n till att de vet att vi är på väg. Bromma vill vi anropa. Bromma Tower Shooter Sierra Echo Foxtrot Victor X-ray is 4 miles southeast 800 feet with Yankee Touch and Go. Ja, vi vill egentligen inte ha en touch and go, men cleared for touch and go runway 30 shooter Sierra Echo Foxtrot Victor X-ray. Ja, vi kan vara klarerade för en touch and go, även om tanken är att flyga rakt in. När jag var barn så bodde jag faktiskt i Kristineberg, precis rakt nedanför oss här, så det här med att
inflygningen till Bromma, den var väldigt, väldigt ny, intressant för mig. Jag har bara flugit till och från Bromma en gång i mitt liv. Och jag var väldigt glad över att inflygningen då tog oss in över stan så att jag kunde se alla de här sakerna från flygplansfönstret. Just det här att flyga över Stockholm är någonting jag velat göra på riktigt. Det är bara det att jag känner ingen som har ett plan, jag känner ingen som har möjlighet att göra det, jada, jada, jada. Det liksom finns bara en massa anledningar till att det aldrig har hänt. Och jag tänkte att vi helt enkelt bara kan därför njuta av att Orbix har gjort ett tillräckligt bra jobb att gestalta Stockholm. Vilket ger oss möjligheten att helt enkelt bara flyga över Sveriges huvudstad när vi kan. Lite korsvind här, men det borde inte vara några större problem. Egentligen hade jag tänkt att ha en sekvens där jag faktiskt startade upp det här planet också. Det är att de få planen är mycket så starkt som jag kan starta. Och hade jag skaffat flygcertifikat på riktigt och skaffat ett riktigt flygplan, då är det definitivt en bulldog jag hade skaffat. Jag tycker väldigt bra om det här planet. Faktum är att jag och i förra julen faktiskt gav bort modeller av Tarangus bulldog till bekanta. Och tanken var att vi skulle då bygga varsin Tarangus bulldog. Oj, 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 det där var fel. Oh, varför slarvar jag med landningen för? Ja. Det där var slarv från min sida. Ingen. Jag applicerade roder när jag inte skulle ha gjort det. Och vi lyckades i alla fall att undvika en större olycka på kuppen. Så ska vi bara taxa av banan. Utan att vara en... Ja. Vet ni vad? Jag får bjuda på det här. Det får helt enkelt bli... Det får helt enkelt bli som det blir.